Jo, Lotta, jag har åkt ända till Rovaniemi, Finland, där tomten ju bor. Fast det är något som... Det är något som är lite förvirrande, men det löser vi nog till senare i programmet. Tomtilaiset! Hallå! Tomtilaiset! Nej, det här måste vara något fel. Hallå! Tomtilaiset! Jo då, när lille Jesusbarnet kom hit för 2000 år sedan tillsammans med mamma och pappa, då var de här pyramiderna och speciellt Keops redan 2500 år gamla. De var galna i pyramider, de gamla egyptierna. När en av världens första historiker, greken Herodotos, skulle beskriva Egypten, då sa han så här: det är ett märkligt land, men det är fullt av underbara saker. Inte direkt så den dialekten kanske, men innebörden var den. Och det sa han 450 år innan Kristus föddes, inte så illa. Och faktum är att om du ringer in idag så har du chans att se mer än både Herodotos och Jesus familj fick göra. För när de var här, Herodotos var här 450 före Kristus och Jesus var här, och noll då rimligtvis. Då var det mesta här täckt i sand. Sfinxen till exempel. Det var bara huvudet som stack upp. Men nu har man grävt fram det för dig att titta på om du ringer in på det här numret. Har du chans? Bry mig inte om att han är mer berömd än vad jag är. För jag säger hellre stor näsa än ingen näsa alls. Det här är Ulf och Louise som kommer ifrån Härnösand. Fel. Nej. Blekinge. Ja, just det. Yeah. Och du, Louise, vad tycker du om Sfinxen egentligen? Fantastisk. Overklig. Härligt att se den i verkligheten. Ulf, vad tycker du om Egypten? Jag tycker att alla som får en chans ska åka hit och uppleva detta. Nu är inte jag expert på djur, men det är väldigt snygga kameler de har där, tycker jag. Egypten har ingen bingolotto, men man har pyramidspel. Egentligen är pyramiderna och Sfinxen småpotatis. Ska ni besöka ett ställe i Egypten så ska ni till Luxor och det här Karnak-templet, världens största tempel. Än i denna dag undrar man hur egyptierna kunde bygga så fantastiska monument. Men ska det vara så svårt att se byggkranar? Det här är Egyptens superkung Ramses den andra. 43 hustrur, över 150 ungar, blev 90 år faktiskt. Men det som gör honom mest intressant för oss, och speciellt så här i jultider, är att han lär vara den farao som vägrade låta Moses lämna Egypten. Det är elakt av honom, men kanske var det så att han tyckte att varför ska man lämna Egypten? Här är ju så himla hippt och cool. Cool vet du tusan, men hippt möjligtvis. Det ironiska är det här att Ramses den andra själv tvingades lämna Egypten på 1970-talet. Mm. Han hade nämligen fått svamp. Nej, inte sån svamp, utan mumiesvamp. Mumier kan tydligen få det. Och då får han till Frankrike för att bli lagad. Det skojiga med den här resan är att han faktiskt hade sitt eget pass. Där stod det Ramses den andra, egyptisk medborgare, yrke, kung. Ska jag visa det löjligaste man kan titta på i det här Karnak-templet? Det hålet där uppe, det kom till när man spelade in The Spy Who Loved Me i de här omgivningarna. Skitlöjligt. Faraonerna hade rätt komplicerade familjeförhållanden. Den här killen, Tutankhamon, jättekänd, men vad man inte pratar så mycket om är att han var gift med sin egen syster, som i sin tur hade barn med deras gemensamma pappa. Där kunde vi ha fått en intressant tv-serie. Egypten har haft kvinnliga faraoner också, inte så hemskt många, men den första och mest kända, det är farao Hatshepsut, bara ett sånt namn. Farao Hatshepsut, och här är hennes dödstempel. Nu var det bara ett litet problem.
Hatshepsut var alltså kvinna och kvinnor kan inte bli kungar. Så då avbildar man henne alltid med ett manligt lösskägg, till och med när hon var höggravid. Nu kan man ju lätt tro att Egypten bara är en massa sand och öken och monument. Men det är mer än så, det är massa vatten också. Världens längsta flod, Nilen, den är här och plaskar. Och så har vi ju underbara Röda havet. Ring nu in så ska jag berätta mer om det blöta Egypten sen. Egypten är fantastisk med all öken och pyramider och tempel och gassande hetta. Så nu undrar kanske vän av ordning, varför tusan har dåren med sig simfötter och snorkel? Jo, för där öknen slutar börjar världens kanske bästa badmöjligheter. Här står Mats och Jeanette från Härnösand. Ja, Vänersborg, annars var det rätt. Okej. Hur är det att bada i Röda havet jämfört med Vänern? Detta är klart bättre. Klart bättre? Klart bättre och varmare. Kan man åka hit? Absolut. En hit. En hit. Klädshopping finns det massa möjligheter till även här i Egypten. En fin bikini till mamma. Vad säger du än, Lotta? Pappa, han får en Nej, inte det där. Här borta. Pappa får en stjärngåsekostym här för bara 50 egyptiska pund, ungefär 75 kronor. Ja, då är vi klar. Då är det party. Egypten är också känt för att man gör parfymessenser. Man kan alltså köpa den renaste lukten. Det här är en annan grej man får överallt i Egyptens land. Hibiskus-te eller någonting. Det smakar lite som svartvinbärssaft. Egypten är ju fräckt på kvällen om man hade kommit ihåg att ta med sig sina glasögon. Jag ser ju ingenting. Welcome to Egypt. Jag håller med er. Varför kan man inte få ha sin grå svenska december i fred? Varför ska man behöva uppleva sånt här klart turkost vatten och konstant solsken? Och då är det skönt att man faktiskt kan gå inombords och slippa det hemska vädret. Det här är så otroligt fräckt. Det är liksom 18 plattskärmar med bara schysst akvariefilm. Har du rätt slutsiffra, ring numret i bild. Får du också chansen att få göra en sån här fantastisk Egyptenresa. Nu ska jag ner igen.